besegrad. Det är det du löst att stå emot. Låt inte bli förstörd som Obi-Wan blev. Du kan inte komma undan. Låt mig inte förstöra dig. Du har inte förstått din betydelse ännu. Jag har bara kunnat upptäcka din power. Gå med mig och jag vill slutföra din träning. Med våran kombinerad styrka, vi kan sluta våra destruktiva konflikter och ta våra order till galaxen. Han sa tillräckligt, det var du som dödade honom! Nej, jag är din farsa.